Det ligger ett gammalt slott vid Löddeå i Skåne. Det har en händelserik och betydelsefull historia som ändå är okänd för många. Vi ska därför nu berätta den historien. Harald Blåtand anlade en ringborg på den här platsen ungefär år 980. Han kan knappast ha anat att han la grunden till en borg som skulle vara bebodd i mer än 1000 år. Inte heller att det skulle vara skådeplatser för en räcka dramatiska händelser i Nordens historia. Hans betydelse för vår berättelse kan knappast överskattas. Harald Blåtand var den första kungen i Skandinavien som lät döpa sig. På Danmarks mest berömda runsten, Gällingestenen, lät han hugga in. Harald kung lät göra dessa kummel efter Gorm sin fader och efter Tyra sin moder. Den Harald som lagt under sig hela Danmark och Norge och som kristnade danerna. Tillnamnet Blåtand är vida känt, men också troligen feltolkat. Det har inget att göra med en blå tand. Det fornordiska ordet blå betecknade svart. Och tand kunde stå för svärd eller hövding. Den betydelsen ger nog en bättre bild av den verkliga Harald Blåtand. Det är 900-tal. Löddeköping är platsen för omfattande handel. Via vattenvägarna kommer varor till Kävlingeåns mynning. Kring handelsplatsen växer ett samhälle fram. Harald var den som började beskatta befolkning och handel. För det behövdes både soldater och administrativ personal. Och platser där skatten kunde samlas in. Platser som var lätta att försvara. Så Harald anlade ringborgar på strategiska ställen på Jylland, Fyn, Själland och i Skåne. De var olika stora, men de var alla uppbyggda enligt en strikt plan. Borgeby var inte den största, men den var ändå 150 meter i diameter. Det ger en yta motsvarande drygt 2 fotbollsplaner. Dessa ringborgar kallas för trelleborgar. Trelleborgarna var cirkelformade med uppkastade jordvallar, förstärkta med en träpalissad och omgivna av en torr grav. Det fanns 4 tillfartsvägar, 4 portar. Här inne i den dåvarande trelleborgen så har man hittat spår av en guldsmedsverkstad från sent 900-tal. Man har hittat gjutformar och deglar som visar att här har funnits en mycket exklusiv smyckeproduktion. Ett annat fynd är en våg för att väga upp värdefulla metaller. Trelleborgarna byggdes som militära härläger. I några av borgarna har man funnit långhus för soldater innanför vallarna. Vi kan föreställa oss att Borgeby bemannades av krigsmän, hämtade från danernas land, men också från områden öster och söder om Östersjön. Rikliga fynd av slavisk keramik från både Borgeby och Löddeköpinge tyder på detta. Utanför vallarna fanns andra hus, kanske för familjer till soldaterna eller för olika hantverkare. Oftast byggdes också en kyrka i anslutning till trelleborgarna. Det gäller även för Borgeby, där den nuvarande kyrkan, som visserligen är från sent 1100-tal, är riktad efter trelleborgen. Troligen på platsen där det tidigare funnits en träkyrka. Säkert var det handeln som gjorde att en trelleborg byggdes just här.
Borgeby är mycket strategiskt placerat längs det som på den tiden var en viktig transportled, Löddeå. På andra sidan ån låg Löddeköpinge som under tidigt 900-tal var Skandinaviens största handelsplats. Den betjänade den ansenliga lokalbefolkningen men också handelsmän från främmande länder. Löddeköpinge var möjligen vid den här tiden lika viktig som den mer kända Birka i Mälardalen. Runt Borgeby fanns ett bördigt slättland med en stor befolkning. Området utgjorde redan vid yngre järnåldern en del av det största sammanhängande bosättningsområdet i Sydskandinavien. Jordbruk och boskapsskötsel var den viktigaste näringen, men handeln var ett starkt inslag. Det fanns dessutom en betydande textilproduktion i området kopplat till behovet av segelduk. Segel var en förutsättning både för vikingatidens härjningståg och för utvecklingen till en mer fredlig sjöfart. Fyra kilometer nedströms mynnar Löddeå ut i Öresund. Kring år 1000 var vattenståndet en meter högre än idag. Rätt stora båtar kunde därför segla upp för ån, inåt landet. Sen sjönk vattenståndet efterhand, samtidigt som handelsfartygen blev större. Vid någon tidpunkt byggde man det som kallas för Löddekar i havet utanför åmynningen. Löddekar var en sten- och timmerkonstruktion ungefär 160 meter lång och 8 meter bred. Där kunde man lasta om från djupgående skepp till båtar som kunde gå upp i ån. Dateringen av konstruktionen är något svävande, från 950 till 1100, men har säkert med anläggandet av Borgeby att göra. Kanske var det nödvändigt med militärt skydd av varorna på skeppen eller vid omlastningen. Kanske var det inte bara gods som skeppades från hamnen vid Löddeköpinge, utan även trälar, krigare och korsfarare. Harald dog redan 986 och trälleborgarna tycks kort därefter ha förlorat i betydelse. Resten av själva trälleborgen finns idag bara kvar dold under marken, men man kan ana jordvallen som en höjning i landskapet mellan kyrkan och logen. Och vi kan känna historien gripa tag i oss när vi promenerar längs den tusenåriga vägen från borgen till kyrkan. Trälleborgen försvann, men Borgeby skulle fortleva. Det unika med Borgeby är att det är den enda trälleborgen som har fortsatt att vara en bebodd borg fram i nutid. Här har bott 30 generationer från trälleborgens tid fram till idag. Att det fortsatte att vara en viktig borg har att göra med den nya samhällsorganisationen. Den som kyrkan kommer med. Vid övergången mellan vikingatid och medeltid omvandlades Borgeby till kungsgård, alltså en gård vars avkastning gick till kungen och hans krigare. En bit in på 1000-talet fanns det en myntningsplats på Borgeby, mynt från två kungar, Sven Estridsen och Knut den Helige, har stämplats med namnen Burg och Borgby. Namnen tyder på att det är på Borgeby som de stämplats. Myntning visar att Borgeby var en betydande plats med koppling direkt till kungens hov och maktsfär. Under Knut den Helige och hans bror Erik Ejegods styre så knöts kyrkan tätt till kungamakten. Knut den Heliges privilegiebrev gav Lunds domkyrka rätten till avkastning från ett stort antal gårdar, däribland Borgeby. Och Erik Ejegod, han lyckades med en verklig bravad. Han övertygade påven i Rom att inrätta ett nordiskt ärkestift med Lund som ärkesäte. Och det var inget litet stift som inrättades 1104. Det omfattade inte bara Danmark utan även Sverige, Norge, Island,
Grönland, Färöarna, Shetlandsöarna, Isle of Man och Rügen. Det är mot den bakgrunden man ska se betydelsen av att Borgeby vid den här tiden övergår i ärkebiskopens ägo. Borgen kom att ingå i en vidsträckt organisation och utgjorde sedan ärkebiskopens starkaste skånska fäste under resten av medeltiden. Vi vet egentligen inte mycket om hur ärkebiskopsborgen såg ut vid den här tiden. Borgens äldsta historia är höljt i dunkel. Man har hittat ett tjockt brandlager från tiden före år 1200. Det kan vara från den äldsta kungsgården som kanske brändes i samband med krig. Vi tror oss veta att det nuvarande porthusets äldsta delar byggdes på 1300-talet. Där finns bland annat en vindeltrappa. Den leder ner i källaren till utrymmen som ännu döljer sina hemligheter. Byggnaden kompletterades sedan efterhand. I senare tillbyggnader finns många äldre byggstenar av granit och sandsten. De har troligen kommit från äldre byggnadsverk på platsen från 1100- och 1200-talet. Allt talar för att en tidig stenborg funnits här. Vid den tiden började samhällets elit befästa sina gårdar runt om i det danska riket. Både för att markera sin sociala exklusivitet och för att skydda sin egendom. Vad vet vi då om det medeltida Borgeby och om ärkebiskopens roll? Genom ett mycket detaljrikt testamente så vet vi faktiskt en hel del. År 1334 ligger den rike ärkebiskopen Karl Eriksen Galen, kallad Karl den Röde, på sin dödsbädd. Så här på sitt yttersta vill han visa sin generösa sida. Han tillkallar en skrivare och dikterar sitt testamente. Han ger sina tjänare Jens och Nils varsitt plagg från ärkebiskopens kammare på Borgeby. Jan Gudmundsen som arbetat på Borgeby ger han 4 mark silver tillsammans med sitt täcke och sina linkläder. Dessutom får flera bågskyttar 1 mark silver var. Stallkararna får oxar, kor och hästar. Till sin efterträdare på ärkebiskopsstolen skänker Karl sin stridshäst från Flyinge. Visst ger testamentet inblick i vilka människor och djur som fanns i Borgeby och vilka saker man satte värde på. Testamentet visar också att dåtidens biskopar var både andliga och världsliga stridsmän. Att de levde i en krigisk verklighet och att kyrkans män deltog aktivt i strid. Den enda begränsningen var att de inte fick döda med svärd. Med träklubbor och andra vapen med trähandtag var det fritt fram. Borgeby inklusive Löddeköpinge förblev i kyrkans ägo under hela resten av medeltiden. Genom den nära relationen till kungamakten så samlas allt mer makt och rikedomar under kyrkan. Och med makt kommer maktkamp. Förutom kampen om land och egendomar så var det kampen om handel som kom att prägla den här tiden. Vi har sett hur Borgeby och Löddeköpinge uppstod och växte på grund av att de låg längs viktiga kommunikationsleder. Vattenvägarna var avgörande för långväga transporter under medeltiden. Men naturligtvis var transporter på land det vanligaste. Människor var då som nu ständigt i rörelse från gård till åker, till kyrkan, till marknadsplatserna. Ett nät av vägar och stigar var sedan länge utvecklat. De flesta var enkla slingrande ridstigar. Några var av bättre kvalitet och kunde användas för att bland annat transportera trupper. Troligen var det en sådan väg som passerade Borgeby och band samman det tätbefolkade västra och södra Skåne.
Det danska riket var som gjort för att använda vattenvägarna för alla längre transporter. Man färdades dagtid längs kusterna. Fram till 1100-talets slut dominerade den nordiska skeppstypen med ursprung i vikingatid. Långsmala, lätta och snabba skepp. Sen utvecklades en helt ny typ av båtar för stora och tunga laster, koggen. Koggen var byggd med flat botten och saknade köl. Den hade bara en mast och ett segel. Den kunde lägga till i grunda hamnar eller längs stränderna. Under vikingatiden hade ju skeppen kunnat segla upp för Löddeå utan större besvär. Men när fartygen blev större och när havsnivån under medeltiden sjönk med mer än 2 meter blev Löddekar allt viktigare. Visby var den ledande handelsstaden i Östersjöområdet under 1100- och 1200-talet och det var under den tiden som Hansan bildades. Det var ett förbund av nordtyska köpmän och städer som ägnade sig åt handel på Nordsjön och i Östersjön. I mitten av 1300-talet bildades den så kallade Stadshansan som kom att dominera fjärrhandeln i norra Europa och som blev allt rikare och mäktigare. Öresund var den stora pulsådern. Här vimlade det av skepp från myllrande handelsstäder som Lübeck, Rostock, Danzig, Königsberg, Reval och Riga. I lasten fanns sill, salt, oxar, hästar, spannmål, timmer, kalksten, järn, lin, öl och kryddor, pälsverk, tyger och viner. Under stora delar av medeltiden rådde en ekonomisk och politisk maktstrid om Östersjöområdet mellan Hansan och kungarna och furstarna. Hansan var ett handelsmonopolförbund. Syftet var att få till stånd handelsprivilegier för de medverkande hansastäderna och förhindra konkurrens. Hansans dominans och aggressiva handelspolitik var en viktig faktor bakom inrättandet av den så kallade Kalmarunionen i slutet av 1300-talet. Unionen mellan de nordiska länderna. Med Hansan började också penninghushållning att ersätta självhushållet. Kronans inkomster bestod till stor del av tullar och beskattning av handel och köpenskap. Att samla in skatter och tullar förenklades om handeln kunde koncentreras till några få platser. Det var ursprunget till borgerskapet. Städer fick privilegiebrev, vilket gav invånarna rätt att bedriva hantverk, handel och näringsverksamhet innanför stadens murar. Rätt att ta ut tullar och också medgav ett visst självstyre för städernas invånare. Det var ingen ände på de förbud som styrde handeln, särskilt under senare delen av medeltiden. Hantverk fick i princip bara bedrivas i städerna. All handel utanför städernas gränser blev olaglig och man fick bara köpa varor som salufördes av stadens borgare. Utländska köpmän fick inte handla med varandra. Främlingar fick inte bedriva handel från ett fönster eller från ett stånd. Handelslagstiftningen var ännu hårdare i Skåne än i övriga Danmark eftersom udden var riktad mot utländska köpmän som i stort antal strömmade till de skånska marknaderna. Det gick så långt att Christian den andre år 1521 klassade Löddeåns mynning, Lomma och Barsebäck som olagliga hamnar för utländska köpmän. I februari 1452 så bränner den svenska kungen Karl Knutsson Bonde ner Borgeby. Varför gör han det? Det handlar om en maktkamp. På 1400-talet så var den ekonomiska makten bunden till jordegendomar. Och det här handlar om maktstriden mellan två starka kungar.
Kristian den första i Danmark och Karl Knutsson i Sverige. Och den här striden kommer att sluta med att Karl Knutsson förlorar. Vi går tillbaka 4 år. 1448 dör plötsligt Kalmarunionens kung Kristoffer av Bayern. Karl Knutsson, en före detta rikshövetsman och marsk som förlorat mycket av sin maktposition, nu ser han chansen till att återta en del av den. Det kommer till ett kungaval i Sverige och Karl Knutsson får flest röster. Karl Knutsson som kung vill förstås ha kontroll över så stora landområden i sitt rike som möjligt. Han börjar med att skicka sina arméer att belägra Visby, men svenskarna kan inte inta stadens borg. Danskarna vill inte ha Karl till kung, utan väljer istället en ung tysk furste som får namnet Christian den första. Kring Visby blir det strider mellan danskar och svenskar, och Karl Knutsson förlorar i praktiken överhögheten över Gotland. Karl Knutsson har nu förlorat sin möjlighet att bli unionsförste. Christian stärks och har både möjlighet och ambition att ta makten även över Sverige. Men varför anfaller Karl Knutsson Skåne? Det handlar om att de här kungarna har olika strategier. Christian den första vill erövra, Karl Knutsson vill försvara och bevara de landområden han har kvar. Karl Knutssons enda chans är att försvaga Christians stridsmakt. Skåne är rikt. Genom att anfalla och bränna och förstöra så mycket som möjligt så gör Karl Knutsson det omöjligt för Christians armé av legosoldater att färdas genom Skåne för att därifrån anfalla Sverige. Legosoldaterna slåss för pengar och för mat. Finns det inte mat så kommer de att lämna den danske kungen. Därför anfaller Karl Knutsson Skåne. Karl Knutsson tågar in i Skåne med en imponerande armé på flera tusen man. Där fanns bland annat 20 kanoner på kärror. Kanoner var inget nytt vapen, men det är första gången som det är belagt i skrift att man kommer med ett rörligt artilleri på det här sättet. Sen hade man ryttare, riddare med väpnare och soldater med pilbågar, armborst, lansar, svärd, plus ett stort antal bondesoldater utrustade med vad som helst som det gick att slåss med. Det fanns egentligen inga danska stridande krafter kvar i Skåne. Christian den första soldater var fortfarande koncentrerade kring Östersjön. Första anhalten i Skåne var Herrevads kloster. Och sen gick Karl Knutsson över Rönneå mot Helsingborg. Han skrämde borgarna och han brände och plundrade staden. Sen marscherade han vidare mot Landskrona. Landskrona förhandlade sig till att bli skonad i utbyte mot att man upplät staden till Karl Knutsson. Så där gjorde Karl Knutsson halt. Han skickade efter ärkebiskopen. Han skickade efter det skånska frälset. Förmodligen i ett försök att förhandla till sig makten över Skåne. Men ingen kom. Efter 3 dagars väntan var det tydligt för Karl Knutsson att ärkebiskopen inte var intresserad av att förhandla. Han var trogen den danske kungen. Det skånska frälset vägrade också att infinna sig. Karl bestämde sig då för att slå hårt mot ärkebiskopen och slå hårt mot de skånska bönderna. Han tågade söderut och han tågade rakt mot biskopens viktigaste borg, Borgeby. Den plats där ärkebiskopen ofta huserade. När Karl Knutsson kommer till Borgeby med den här gigantiska armén så öppnar man slottet. Man släpper in honom utan tvivel i förhoppning om att skonas. Man ger honom mat, man bjuder honom en säng att sova i. Och Karl Knutsson tar tacksamt emot. Och han tackar för maten genom att fullständigt bränna slottet i grunden. Han skövlar alla gårdar runt omkring. Han driver hänsynslöst bort de flesta bönderna. Och sen tågar han vidare.
mot Lundagård och ärkebiskopen. När Karl Knutsson kommer med sin armé till Lund så skävlar han även den staden. Han bränner ner den till grunden. Han försöker också inta ärkebiskopsborgen Lundagård och inta domkyrkan som är omgärdad av en mur. Men en biskop på 1400-talet var lika mycket en militär som en kyrkans man. Ärkebiskop Tude Nilsson Hjul försvarar sig med sina soldater och slår tillbaka alla försök att inta befästningen. Så Karl Knutsson lämnar Lund efter att ha misslyckats med att inta Lundagård. Han kan inte offra för många soldater i det anfallet. Hans främsta syfte är att förstöra så stora delar av provinsen att Kristians armé förhindras att proviantera i området. Så efter Lund tågar han söderut och plundrar och bränner vart än han går fram. Han kan inte inta Malmö. Han tågar istället norrut. I Dalby finns också en ärkebiskopsgård. Där möter han motstånd i ett regelrätt slag med mer än 150 döda. 2000 fångar skickar Karl Knutsson till Stockholm. Från Dalby tågar han sen vidare mot nordöstra Skåne och Blekinge och sen tillbaka till svensk territorium. Karl lyckas visserligen försvåra för Kristian den första att anfalla Sverige via Skåne. Men han misslyckas med att stoppa honom helt. Den danske kungen attackerar istället svenskt territorium via Halland. Men till slut har ingen av kungarna egentligen råd att fortsätta kriga. Så kriget ebbar så småningom ut. Karl Knutsson förlorar kronan och det svenska frälset väljer Kristian den första till kung även över Sverige. Karl Knutssons härjningar i Skåne var förstås ett hårt slag för befolkningen och det var ett förödande slag för Borgeby. Men vi tror att det byggdes upp relativt snart igen. Och den här gången byggde ärkebiskopen ett eget kapell på slottet väster om porthuset. Snart renoveras också det torn i borgens nordöstra hörn som kommit att kallas Börjes torn. Ärkebiskop Birger Gunnarsson tros ha byggt om tornet i början på 1500-talet och i tornet hade han även sitt privata residens. Birger Gunnarsson dog 1519 och vilar sedan dess i kryptan i Lunds domkyrka. Hans sarkofag som färdighögs av van Dyren är unik i Norden. Nästa gång Borgeby kommer att stå i centrum så är det inte bara Borgeby som är i fara utan det är själva kyrkan och ärkebiskopens makt som ifrågasätts genom reformationen. År 1540 får Malmös borgmästare Jörgen Kock Borgeby i pant av den danske kungen Kristian den tredje. Hur kunde kungen ge bort det som varit biskopens herresäte under flera århundraden? Det var följden av den omvälvande process som höll på att ändra maktförhållandena mellan kyrka och stat i stora delar av Europa. Reformationen. Jörgen Kock var kunglig myntmästare i Malmö. Rätten att prägla mynt gav honom en stark särställning. Han var också en mycket aktiv aktör i den komplexa och blodiga maktkamp om herraväldet i Danmark som går under beteckningen grevefejden. Men 1536 var Danmarks mest betydande inbördeskrig över. Katolicismens företrädare var förlorare och kungen hade tagit över merparten av kyrkans väldiga rikedomar, däribland Borgeby. Jörgen Kock var en maktspelare av högsta kaliber. Genom att låna ut pengar till kronan kunde han behålla sin maktposition och få Borgeby som pant för lånen mot att han utrustade två varaktiga karar med harnesk och värja från Borgeby och Löddeköpinge till danska rikets värn.
kock behöll Borgeby till sin död 1556. 1536 gjordes en grundlig inventering av Borgebys lösöre. Den långa listan upptog bland annat 46 kor, 43 oxar och tjurar av olika ålder, 15 kalvar, 52 får, 36 lamm, 40 svin, 4 vagnhästar, 23 andra hästar och föl, en mängd köksredskap, 20 sängar, 8 huvudkuddar, 4 par lakan, 12 bäddöverkast, 5 sidor fläsk, nöt och fårkött, 1 tunna smör, 1 tunna ost, 2 pund mjöl, 1 tennkanna och 2 gamla bordslakan. Genom reformationen förlorade de kyrkliga institutionerna sin maktposition. I Skåne betydde reformationen en omfattande raseringsverksamhet av kyrkor och kloster. Särskilt hårt drabbades städerna. Lunds borgare befalldes att riva sina kyrkor. Av stadens 27 kyrkor så återstod snart bara domkyrkan och Sankt Peters klosterkyrka. På landsbygden så blev konsekvenserna mindre drastiska. Där rörde det sig mest om inredningen i kyrkorna. Många medeltida väggmålningar täcktes över när kyrkorna vitkalkades invändigt. Då kyrkan förlorade makt så blev adeln allt mäktigare. Reformationen innebar skapande av ett adelsrike. Det kan löna sig att vara en enkel men trogen tjänare. Åtminstone om man har turen att vara hovsvän och kammartjänare till en blivande kung. För Hans Spegel var det i alla fall så. År 1559 så förlänades Borgeby gård och by, Löddeköpinge by och Höjs mölla till Hans Spegel och hans fästmö Katarina von Alefelt. Det fanns två villkor. Det första var att de skulle ställa upp med 2 stridshästar. Det andra villkoret är intressantare. Spegel skulle för kungens räkning hålla räkenskap över alla vrak som strandade i länet. En stor förmån var att de själva fick behålla allt strandat timmer för Borgebys behov. Virkesbristen var nämligen så svår på slättlandet att man beställde ett monteringsfärdigt tvåvåningshus från Gotland för att uppföras på Borgeby. Hans Spegel gifte sig sen med sin trolovade. Det är troligen under den här perioden som den så kallade frustugan uppförs öster om porthuset. Utformningen var 2 spegelvända parstugelägenheter med separata ingångar. En för Hans Spegel med följe och en för fru Katarina med sällskapsdamer och tjänstefolk. Det var ingen ovanlig planlösning och inte heller någon ovanlig arbetsordning för härskap vid den här tiden att när männen var borta på officiella uppdrag så skötte kvinnorna både hushåll och driften av gårdarna. Katarina von Alefelt dog 1582. Året innan hade familjen drabbats av en tragisk olycka. Hästen som deras dotter Mette red på rusade rakt ner i Kävlingeån och Mette drunknade. Fru Katarinas gravsten finns numera inmurad i Borgeby kyrkas södra vägg. Änklingen Hans Spegel gifte om sig ett par år senare med Hilleborg Hansdotter Lindenov. På en märklig minnestavla som nu finns på Historiska museet i Lund kan man se Hans Spegel stående mellan 2 stycken högättade kvinnor. Mängden guld som smyckar porträtten är en talande bild av Hans Spegels makt och ställning. Den högra vet vi är Katarina von Alefelt. Den andra kvinnan vet vi inte relationen till, men vi kan förutsätta att de hade en nära relation. Länge har man trott att bilden till vänster föreställer hans andra hustru, Hilleborg Lindenov, men mycket talar för att det inte är så. I slutet av 1500-talet trädde släkten Lindenov in som ägare av Borgeby. De
De kom att äga Borgeby i drygt 120 år. Med Lindenhofs kom också traditionen att låta Borgeby ärvas på kvinnosidan. Från 1687 och framåt har Borgeby med få undantag ägts av kvinnor. 1600-talet var ett mycket dramatiskt århundrade för Skåne och för Borgeby. Efter freden i Roskilde, som innebar att Danmark bland annat avträtt Skåne, Halland, Blekinge och Bornholm till Sverige, så begav sig den svenske kungen Karl den X Gustav i mars 1658 söderut från Helsingborg för att tåga in i Malmö. Eftersom Borgeby ligger längs vägen mellan de två städerna noterade kungen säkert den präktiga herrgården. I Malmö planerades en ceremoni. All adel i de nyss erövrade landskapen och ombud för borgare och bönder skulle den 16 april svära trohetsed till den svenska kungen. De sammankallade fördes in till rådhuset mellan fyra kompanier uppställda musketerare. De fick knäböja och avge en ed som förestavades av en sekreterare. Dubbel salut sköts på torget. Men det var något som fattades. Kungens tron var tom. Kung Karl hade redan lämnat Skåne. Flera av Skånes adelsmän bojkottade tillställningen, däribland Otte Lindenhof, ägaren till Borgeby. Det sågs inte med blida ögon. När kriget samma höst blossade upp på nytt så fick Lindenhof fly över Öresund. Borgeby, liksom många andra egendomar som ägdes av den mer danskvänliga adeln, konfiskerades. Och den svenska riksdrotsen Per Brahe fick ta över Borgeby. Men 2 år senare fick Otte Lindenhof tillbaka Borgeby. Han uppvisade då en nyvunnen svensk patriotism och blev även en kort period introducerad i det svenska riddarhuset. Men Borgebys och Lindenhofs bekymmer var långt ifrån över. Den 22 maj 1676 stannade den 20-årige kung Karl den XI oväntat till på Borgeby för att äta middag på sin väg mot Malmö. Vi kan bara föreställa oss den förvåning som folket i Borgeby måste ha känt när de plötsligt såg den svenske kungen vandra in genom porthuset. Året innan hade Danmark förklarat krig mot Sverige för att kunna återta Skåne, Halland och Blekinge som de förlorat genom Roskildefreden 1658. Karl den XI var i Skåne för att själv förbereda och leda försvaret av Skåne. 1678, 2 år efter det stora och blodiga slaget vid Lund, nådde det skånska kriget även Borgeby. Danskarna var då förskansade med sin huvudstyrka i det väl befästa Landskrona. Den svenska kungens strategi var att ringa in de danska styrkorna och inte låta dem återta skånskt territorium. Det gjorde han genom att befästa sätesgårdarna runt om Landskrona med soldater. Till Borgeby skickades 128 soldater under ledning av kommendant von Osten, och borgens invånare fick fira jul tillsammans med objudna gäster. Det måste för Borgebyborna ha varit en mycket svår situation. Vi måste komma ihåg att Skåne vid den här tidpunkten bara varit svenskt i 20 års tid. Vi vet att slottets ägare Otte Lindenhof satt i fängelse i Malmö, anklagad för förräderi mot Sverige. De flesta kände sig troligen fortfarande mer lojala med Danmark och den danska kungen Christian den V än med Sverige och Karl den XI. Tidigt en morgon kunde man från Borgeby skåda en armé på 700 kavallerister, följt av ett tungt fältartilleri tåga in från norr och förbereda ett anfall från fältet på andra sidan ån. Under ledning av von Osten den förberedde sig de svenska soldaterna med bara 2 enklare kanoner att försvara borgen.
Att ge upp utan strid var inget alternativ. Det vore lika med krigsrätt och en ännu säkrare död. Von Osten ska enligt de historiska anteckningarna låtit meddela danskarna att jag ska försvara mig så länge jag bara har en sten att sitta bakvid. Kort därefter så började det danska artilleriet sin beskjutning av borgen och svenskarna besvarade eld. Kanonkulor var solida klot av järn som sköts iväg med en enorm kraft. De kom flygande i över 200 meter per sekund och slog in i murarna som murbräckor. Enligt den tidens krigssed var det inte tillåtet att under beskjutning ta skydd eller att kasta sig på marken för att undgå att bli träffad. Det gällde att till varje pris upprätthålla skyttelinjen, även om ens kamrater till höger eller vänster föll för fiendeelden. Vi kan bara tänka oss den fasa som soldaterna i slottet måste ha känt. Inte minst då de faktiskt hann uppfatta hur kloten kom flygande rakt emot dem. I 2 timmar var Borgeby utsatt för konstant beskjutning innan von Osten valde att lägga ner sina vapen och överlämna fanor och trummar. Detta var den definitiva förnedringen. Enligt dagboksanteckningar av den danske prästen Sten Jakobsen så vet vi att 40 danskar dödades eller skadades allvarligt under de här timmarna. Samtidigt som bara 3 svenskar dog. Hur många fler svenskar som skadades vet vi inte. Inte heller vet vi med säkerhet hur befolkningen runt borgen påverkades. Men jag kan tänka mig den oerhörda skräck och förtvivlan de måste ha känt här i Borgeby. Efter det att man tagit svenskarna till fånga så brände danskarna ner Borgeby till grunden. Sen fortsatte de sina härjningar söderut innan de återvände till Landskrona. Borgeby var inte ensamt om att möta det här ödet, utan bränningen av sätesgårdar var en medveten strategi och gjordes på direkt order av kung Christian, som insåg att slaget om Skåne riskerade att helt förloras. Hans trupper ödelade därför systematiskt stora delar av västra Skåne. Herrgård efter herrgård, hus efter hus i svensk besittning i ett försök att skapa ett område som var fritt från svenskar i en buffert runt Landskrona. Det var en strategi som fick de skånska böndernas lojalitet mot Christian och mot Danmark att sakta men säkert minska i takt med att de såg sitt levebröd gå upp i rök. Genom freden i Lund 1679 tog kriget slut och Skåne, Halland och Blekinge förblev svenskt. Avgörande för freden var inte som man skulle kunna tro att Sverige hade besegrat Danmark. Det var snarare så att stormakten Frankrike, som var allierad med Sverige, hade blivit starkare. Samtidigt hade Danmark förlorat flera viktiga allierade. Det sammantaget tvingade Christian till förhandlingsbordet. Vi har en rätt så detaljerad bild av hur Borgeby såg ut, både innan och efter skånska kriget. Det kan vi tacka den 27-åriga fortifikationskaptenen Gerard Burman för. Han hade 1680 kungens uppdrag att inventera skånska herresäten. Kopparsticket, baserat på en teckning av Burman, är faktiskt den första bilden vi har av Borgeby. Bilden visar den utbrända borgen, men nu försvunna huskroppar och murar och vallgraven runt om. Borgebys ursprungliga funktion var som kungsgård och borg. Sen skånska kriget har byggnaderna helt förlorat sin försvarsfunktion. Idag kallar vi Borgeby för slott, men under lång tid så kallar man det nog snarare för säteri. Vad prioriterades när det gällde att återställa Borgeby efter ödeläggelsen? Det var inte försvarsfunktionen, utan produktionsanläggningarna. I
Inom 2 år hade Otte Lindenow byggt upp ett fähus och höll på att bygga ännu ett. Vid det laget var också 14 av gårdarna kring Borgeby besatta, medan 6 fortfarande låg öde. Söder om slottet ligger än idag ett stort ladugårdskomplex. Byggherre var Fredrik Trolle, en av dåtidens största skånska jordägare. Häststallet med porten i väster uppfördes 1738 och kostallet i söder året innan. Logen tillkom 1744. Börjes torn har byggts om flera gånger och haft olika funktion under olika tider. Sitt nuvarande utseende fick tornet 1870 efter en genomgripande ombyggnad. Ansvarig för ombyggnaden var Helgo Zettervall. Hans restaureringsprincip var att återskapa byggnaderna till ett tänkt historiskt utseende, snarare än ett ursprungligt. Han är bland annat känd för att ha byggt om Lunds domkyrkas 2 torn. Zettervall beslutade att putsa fasaden med cement och ersätta den ursprungliga fönstersättningen med en som passade bättre in i hans romantiserade bild av hur tornet borde ha sett ut. Han är också skyldig till att målningar som tidigare prydde väggarna i tornet togs bort. Trots den idylliska bilden av Borgeby i Ulrik Tersners akvatint från 1818 eller bilden från söder från 1800-talets mitt, så var livet på en sätesgård under 1700- och 1800-talet knappast någon idyll för de bönder som låg under godsen. Det gällde för 20 frälsehemman och 11 gatehus i Borgeby och 34 frälsehemman och 16 gatehus i Löddeköpinge samt några fiskarstugor vid kusten. Ursprungligen så var det bara kungen, kyrkan och adeln som kunde äga jord. I mitten av 1600-talet ägdes mer än hälften av jorden i Skåne av adeln, eller frälset som det kallas. Bara 8% var självägande skattebönder. Resten tillhörde kronan eller kyrkan. 1723 års svenska adelsprivilegier innebar i praktiken en oinskränkt rätt för adeln att disponera sina frälsebönders mark och gårdar och deras arbetskraft i form av dagsverken. I Skåne var antalet dagsverken som godsen kunde kräva utan övre gräns. Mellan 1750 och 1850 så steg genomsnittet för antalet dagsverken i Skåne från 83 till 315 dagsverken per år och frälsebonde. Ägaren till Borgeby vid mitten av 1700-talet, Fredrik Trolle, bodde inte själv på slottet och var inte personligen särskilt engagerad i den dagliga skötseln. Där fanns, utöver dagsverksarbetare, en ladugårdsfogde och ett fåtal tjänstefolk som skötte driften. Severin Slyter, som var präst i Borgeby och Löddeköpinge från 1742, har beskrivit församlingsborna i mycket franka formuleringar. Han hade inte mycket till övers för dem, utan kallade dem för fyllesvin, bovar, uslingar och lathundar. Samtidigt har han beskrivit godsägare Trolle i mycket positiva ordalag. Man kan undra om inte Slyters omdöme har påverkats av det faktum att det var Trolle han hade att tacka för sin tjänst som präst i Borgeby. Slyters uppteckningar ger bilden av en konfliktfylld tillvaro präglad av knappa ekonomiska tillgångar. Man levde för dagen. Eventuellt överskott konsumerades i form av mat eller dryck och fylleriet var utbrett. En annan bild av livet kring Borgeby förmedlas i historien om Viveka Trolle, enda barnet till Fredrik Trolle och Britta Rammel i Näs. Viveka besökte ofta Borgeby som tillhörde familjen. En sommardag i början på 1730-talet var familjen i upplösningstillstånd.
Viveka var försvunnen. Någon hade sett henne gå ut i trädgården, men ingen hade sett henne efter det. Alla sprang runt och letade, och sökandet blev allt mer desperat. I takt med att timmarna gick började allt fler frukta att hon faktiskt drunknat i ån. Simkunnigheten på den tiden var väldigt dålig, även bland de välbärgade. Ett barn var mer eller mindre chanslöst mot en starkt strömmande ån. Till slut så hittades hon, oskadd, lekande i sällskap med några barn från byn, och man kunde andas ut. Viveka fick säkerligen någon form av bestraffning för sitt olovliga försvinnande, men det var inte därför hon var så upprörd och ledsen den kvällen. Hon tänkte på sina nyvunna vänner. Hon tyckte att det var orättvist och kände en stor sorg över att barnen från byn inte kunde läsa, trots att flera av dem var äldre än hon själv. Det blev fröet till hennes livslånga engagemang för att alla barn skulle få skolundervisning. Även prästen Schlüter var en av sin tids ivrare för folkundervisning. Han konstaterade att knappast någon kunde redogöra för de enfaldigaste frågor i katekesen eller läsa i bok. Det var anmärkningsvärt, för läskunnigheten vid den här tiden var ganska allmän i Sverige. Schlüter satte upp en skolstadga och anställde en sockenskolmästare. Han införde konfirmation och lät 1752 bygga ett enklare skolhus. Bönderna tyckte det var onödigt med undervisning, men prästen fick stöd av Vivekas far, Fredrik Trolle, som säkerligen påverkats av Vivekas engagemang. På 1770-talet så skänkte Viveka själv ett större skolhus till socknen. I den ena delen var det skola och i den andra delen fattighus. Så genomdrevs att alla barn i Borgeby fick skolundervisning. Ännu år 1800 låg gårdarna i Borgeby och Löddeköpinge samlade. Den brukade jorden låg runt omkring byarna. Den var uppdelad i många tegar, alltså mindre jordremser. Det var ett ineffektivt jordbruk. Enskiftet hade något årtionde tidigare så smått påbörjats i delar av Skåne, men inte i Borgeby. Enskiftet innebar utflyttning av gårdarna från byarna och att tegarna samlades ihop till större åkrar nära gårdarna. Skiftena i Sverige beskrivs ibland som jordreformer, men räknas egentligen inte som äkta jordreformer eftersom äganderätten till jorden aldrig ifrågasattes. Det var framförallt frälse och kronojord som kunde brukas mer effektivt genom skiftena, så att godsens intäkter ökade. I början på 1800-talet fanns ett jäsande missnöje med överheten och herremännen bland skånska bönder. Det var en efterdyning till den franska revolutionen. Det var oroligt i många delar av Europa. I Stockholm och Göteborg hade man redan haft kravaller. Det hade varit oroligt också i Skåne. Hantverkarlärlingarna hade startat hungerkravaller i Malmö 1799. Brännvinskravallerna i Landskrona samma år hade också gett myndigheterna bekymmer. I Torna häradsrätts dombok kan vi läsa en målande och detaljerad beskrivning av ett bondeupplopp vid Borgeby slott. Den 10 juli 1801 hade 7 drängar kommenderats att utföra dagsverke på slottet. De skulle rensa en damm. Godsinspektor Nils Malmqvist var inte nöjd och klagade på deras arbete. Efter avslutat arbete började det regna.
och drängarna gick in i stallet för att söka skydd och vila. Nils Malmqvist hittade dem där. Det blev bråk som slutade med att Malmqvist slog drängen Jöns Bodelsen med en käpp. Drängarna bestämde sig för att hämnas och la sig i bakhåll. När Malmqvist kom förbi så anfölls han och misshandlades med både knytnävar, skovlar och spadar. Det gör man förstås inte ostraffat. När generalguvernör Toll i Malmö fick höra talas om händelsen så beordrade han iväg kronofogden Elias Sandberg för att arrestera drängarna. Till sin hjälp fick han med sig ett antal soldater. När Sandbergs följe kom till Borgeby blåste byns ålderman i byahornet för att samla byns män. I Löddeköpinge ljöd också hornet och snart hade alla samlats på övergångsstället på båda sidor om ån. Drängarna, soldaterna, kronofogde Sandberg och byborna. Byborna var där för att förhindra att drängarna arresterades. Tumult uppstod. Borgebyborna ville över på andra sidan ån. Löddeköpingeborna försökte hjälpa till genom att ta kontroll över promen. Och möttes av soldaternas bajonetter. Situationen var otäckt hotfull för Sandberg som gång på gång läste upp generalguvernörens arresteringsorder. Löddeborna fick order om att skingras men lydde inte. Sandberg fick till slut se sig besegrad. Han tvingades acceptera borgen för de skyldiga drängarna. Sandberg fick ge sig av och folket jublade. Men friheten blev kortvarig. Två dagar senare skickades en större styrka husarer till Borgeby och Lödde. Drängarna och ett par av de andra bråkmakarna blev förda till slottshäktet i Malmö. Domarna föll snart och drängen Jöns Bodelsen, han dömdes till ett års straffarbete på fästning och böter. De andra drängarna fick bötesstraff. Åldermannen Knut Persson i Borgeby, han som tutat i byahornet, han dömdes tillsammans med 10 andra till 20 par spö, 3 slag av paret, det vill säga 60 rapp. Bröderna Erland och Åke Johansson fick 40 par spö, 3 slag av paret, det vill säga 120 rapp. Var det mot bakgrund av bondeupplopp som det är i Borgeby och Löddeköpinge som man lagstiftade om enskifte i Skåne redan i mars 1803? Mycket tyder på det. Generalguvernör Toll skrev i sin biografi att upploppet tydligt visade på faran av täta bystrukturer. En stor folkhop kunde samlas på kort tid och förhindra myndighetsutövning. Det såg man förstås som ett reellt hot. Ironiskt nog så kom skiftet till själva Borgeby att dröja ända till 1860. Frälsegårdarna såldes då ut till bönderna som blev självägande. Byn splittrades och kvar i den gamla byn blev bara slottet, kyrkan och prästgården. Frälsegårdarna i Löddeköpinge hade sålts redan 1809 till Barsebäcks gods på grund av den dåvarande ägarens dåliga ekonomi. En vacker majdag 1886 så spänner Lars Persson, en driftig bonde med näsa för affärer, hästarna för sin vagn. Han ger sig av på en lång färd tvärs över Skåne, från Hagestad på Österlen till Borgeby slott som ska säljas. Den här resan kom att bli starten på ett helt nytt skede i Borgebys historia. Ett skede med konsten och kulturen i högsätet. Den 30 maj undertecknar Lars Persson och säljaren Karl Wachtmeister köpekontraktet på plats. Köpesumman för Borgeby är 232 500 kronor. Det är första gången som Borgeby varken ägs av kungen, kyrkan eller adeln. Hanna Larsdotter föddes 1866 som sladdbarn till Lars Persson och hans hustru Elna. Hanna var begåvad och det var bestämt att hon skulle studera vidare. Hon vistades mycket hos sin äldre syster i Lund. Där blev hon bekant med Vilanbarnen,
det vill säga rektorsparet Holmströms barn från Vilans folkhögskola. Hanna gick en lantmannakurs på Vilans folkhögskola och bodde under tiden hos familjen Holmström. Här inleddes också en livslång vänskap med Tora Vega Holmström, som längre fram blev en välkänd konstnärinna. Hannas mor dog 1888 och i arvsskiftet så fick Hanna Borgeby. På våren år 1900 flyttade hon till Borgeby för att ta hand om driften av slottet och den 240 hektar stora jordegendomen. När Hanna slagit sig ner på slottet så började hon sin kulturella gärning. Hon höll middagar där hon bjöd in föredragshållare och musiker. Idén hade hon fått av familjen Holmström, vars hem var något av ett intellektuellt centrum i Lundatrakten. Hanna var också mycket konstintresserad och beställde målningar från unga konstnärer. Hon lät dem bo och äta på slottet. En av dem var den då 25-åriga konstnären och spelmannen Ernst Norlind. Ernst Norlind var prästson från Vällinge. Efter studentexamen och en fil. kand. I Lund så studerade han måleri vid Adolf Hölzels konstskola i Dachau i Bayern. Ernst kom till Borgeby första gången 1902. Han skrev: "Jag blev älskad och avhållen. Jag fick lugn och trygghet. Jag fick beställningar och arbete. Och snart hade jag vuxit fast i denna miljö och vuxit fast i ägarinnans hjärta." Hanna och Ernst gifte sig 1907. Ingen av dem hade någon odelat positiv syn på äktenskapet som institution. Trots det tycks äktenskapet ha varit gott. I juni 1909 föddes deras enda barn, Staffan. Han gavs stora friheter att göra allt efter sin egen vilja. Uppklädd i specialsydda små kostymer skulle hans själ utveckla de ädla och goda sidorna som fanns inom honom. Hanna och Ernst hade ett brett kontaktnät och livet på Borgeby präglades av ett aktivt sällskapsliv. Ernst och Hanna skapade förutsättningar för möten och kontakter, för utbyten av tankar och idéer. Ernst kan till exempel ta åt sig äran för att Birger Sjöberg introducerades vid studentkåren i Lund och etablerades som författare, poet och vissångare. Familjen Norlind bjöd in både svenska och europeiska kulturpersonligheter till Borgeby, som poeterna Anders Österling, Hjalmar Gullberg och Ola Hansson, den ryske konstnären Vasilij Kandinsky, målaren Axel Törneman, filosofen Hans Larsson, läkaren och kulturfilosofen Paul Bjerre, den unge musikern Sten Broman, författaren Sigfrid Siverts, förläggare Tor Bonnier och många andra. I det passfria Europa var landgränser inget hinder för den samhällsklass som familjen Norlind tillhörde. Världen förändrades. Tekniska framsteg och nya idéströmningar inom filosofi, psykologi, konst och litteratur skapade drömmar om en bättre värld och en bättre människa. Man reste i Europa, kultureliten möttes och besökte varandra. Otaliga gånger hämtades eller lämnades gäster med häst och vagn och senare med automobil vid järnvägsstationerna i Flädje eller Bjäret. Ofta stannade man flera veckor. Ellen Key bjöd 1904 in sig själv till Borgeby i sällskap med en ung diktare, Rainer Maria Rilke. Borgebys gästfrihet var så gott som obegränsad. Besök var en möjlighet att träffa nya och intressanta människor, så Hanna och Ernst välkomnade dem. Ellen Key var en av de mest dominerande radikala kvinnorna i Sverige kring sekelskiftet 1900. Hon var författare, pedagog och feminist.
Hon var vida uppskattad och vida fruktad. Hanna var säkert påverkad av Ellen Keys idéer om sexuell frigörelse och borttagande av banden inom äktenskapet. Och Rainer Maria Rilke, han betraktas idag som en av det tyska språkets främsta poeter. Flera av hans dikter beskriver faktiskt Borgeby slott och dess omgivningar. En lite lustig episod som både visar på det stora intresset som fanns för poesi i början på 1900-talet och lite av Ellen Keys personlighet är värd att berätta. Under Rilkes och Ellen Keys vistelse dök plötsligt ett gäng glada flickor upp. Konfirmander inackorderade i prästgården mittemot. De bad att få träffa poeten. Rilke tog med sig flickorna och rodde i den stilla sommarkvällen ut på Löddeå under glatt stojande. Ellen Key däremot, hon tyckte det var högst olämpligt. Hon tjurade i flera dagar och till slut så jagade hon bort flickorna från Rilkes närhet. Ernst och Hannas studier, resor och många kontakter i Europa gjorde att händelser och företeelser på kontinenten återspeglades här i Borgeby. Med viss överdrift skulle man kunna säga att det som hände i Europa också hände i Borgeby. Ernst vänskap med den tysk-judiske industrimannen, politikern och författaren Walter Rathenau illustrerar detta. Ernst hyste en odelad beundran för Walter Rathenau som personifierade idén om den förhandligade maktmänniskan. Och Ernst hjälpte till att sprida Rathenaus idéer och böcker i Sverige. Under första världskriget besökte Ernst Rathenau vid ett par tillfällen och de brevväxlade flitigt. Efter kriget blev Rathenau utrikesminister i Weimarrepubliken innan han 1922 mördades av en grupp högerextremistiska antisemiter. Under nazismen lovordades mördarna och de flesta av Rathenaus skrifter brändes på nazismens bokbål. På Borgeby finns både originalbrev från Rathenau och flera av hans böcker bevarade. Som konstnär var Ernst Norlin sällan i fas med tiden. Han var fostrad i det mörka stämningsmåleriet kring sekelskiftet. Man sökte en innerligare relation till en tillvaro som allt mer började försvinna. Romantiseringen av naturen och provinser var en strömning i hela Europa. Men stämningsmåleriet blev snart omodernt. Ernst försök att närma sig ett mer koloristiskt måleri syns kanske mest i hans bilder av unga flickor. Naturmåleriet släppte han aldrig och särskilt fascinerades han av fåglar. Det blev också fåglarna som Ernst blev mest känd för. Särskilt storktavlorna som gav Ernst både epitetet storkmålaren och en god inkomst. Också sonen Staffan visade talang som konstnär, men kände alltid att han stod i skuggan av sin far. Han drabbades tidigt av psykisk sjukdom. Efter en lobotomioperation så fick han lägga konstnärskapet på hyllan. Staffan beskriver i sina efterlämnade texter sitt liv som mycket tragiskt. Ernst Norlin skrev även böcker. Hela 27 titlar. Många kom till under 20-talet när han hade ett avbrott i sitt måleri. Författarskapet omfattade allt, från självbiografier till världsåskådning, filosofi, psykologi, mystik, religion, etik och världspolitik. Mest läst är nog boken Borgebyminnen som kom ut 1939. På 40-talet blev Ernst känd för en ännu större publik då han började hålla radioföredrag. Då fick han också sina största försäljningsframgångar. Börjar nu också att få känning av oron. Flockar av storskrak flyger fram och tillbaka.
Deras laxröda bröst. Dessutom blev Ernst känd och omsjungen för sitt fiolspelande runt om i Sverige och i Tyskland. Många minns säkert visan Skånska slott och herresäten som Edvard Persson sjöng. Den blev omåttligt populär på sin tid och innehåller raden "Då stämmer Ernst Norlin sin träskofiol". Kronprinsen som senare skulle bli kung Gustav den sjätte Adolf besökte vid ett tillfälle Borgeby enbart för att höra Ernst och spelmannen Olof Andersson spela fiol tillsammans. Minnet av Hanna, Ernst och Staffan är fortfarande högst levande för många äldre människor i trakten. Familjen Norlins gravplats finns strax norr om kyrkan. På gravstenen kan man läsa att Ernst dog 1952, Hanna året efter och Staffan 1978. Deras levnadsöden och kulturinsatser förtjänar att bli ihågkomna av oss alla. Det utgör avslutningen på Borgebys tusenåriga drama som här har berättats. Men i den historien finns också början på en ny berättelse. En berättelse som kommer att skriva sin okänd framtid här på Borgeby slott vid Löddeå.